We started with urban farming because we saw a need for it. We need within ourselves and a need within the community. Vi som har startat Los Perros Urban Farming och Flax är jag, Sofia Rytving, och me, Buddha Rowett. We started to question why are we importing as much food as we are when it can be grown here. So we decided to do something about it. Ja, det finns ju så många fantastiska matproducenter runt om i Skåne, och det är så himla häftigt att kunna jobba tillsammans med dem, och ja, men att faktiskt kunna göra en meny som är, det här är odlat i Malmö. Det är ju asballt.